Morgan bryter mot reglerna på arbetsplatsen, Ullared maktlös. Morgan Karlsson är en av de viktigaste medarbetarna på Ullared. Nu har han fått lite dispens. Alltså, företaget ser ju lite grann mellan fingrarna med mig att jag gör det här, säger han till Hent. Morgan Karlsson, 50, slog igenom med dunder och brak för 14 år sedan, då han var en av huvudpersonerna i tv-serien Ullared. Där jobbar han än idag, även om han är mycket mer ute bland kunderna än vad som egentligen ingår i hans ordinarie tjänst. Jag är ju på kem, som det heter. Det är den tekniska avdelningen med bindor, diskmedel och sådana där grejer, mycket kosmetik också. Sedan är ju jag halvtid på lagret, som är min ordinarie tjänst, säger Morgan till Hent och fortsätter. Men då för 14 år sedan, då när dokusåpan slog igenom så blev det att jag ville ju själv till varuhuset för att testa det här med kändiskap om det kunde komma någon som ville prata med mig. Det blev ju jättestort så jag blev kvar här. Morgan om samtalen med kunderna, ger tips om resor. Nu har det dock gått några år sedan den senaste säsongen spelades in och varför programmet inte kommer tillbaka är det många som undrar. Men trots detta är många fortfarande väldigt engagerade i Morgans liv. Han var till exempel på Kanarieöarna tidigare i år, han har berättat om sin restskatt och han håller på mycket med aktier. Idag har jag väl kanske minst 30 kunder varje dag som kommer fram och säger hej Morgan, jag har sett dig på tv och stark resa, vad har du för resetips? Punkt. Vad har du för aktietips? Vad har du fått betala i restskatt? Förklarar Morgan för Hent och fortsätter. Det är allt möjligt mellan himmel och jord som jag står och pratar med kunderna om. Ullared ser mellan fingrarna, med Morgan. Att Morgan syns mycket ute i butiken är något som Ullared dock inte har något emot, trots att han är stationerad på lagret. Med andra ord har han lyckats kringgå reglerna för lageravdelningen, eftersom han får vara mycket mer med kunderna ute i varuhuset. Alltså, företaget ser ju lite grann mellan fingrarna med mig att jag gör det här. Det är ju en reklamgrej kan man säga, så jag gör det och tycker det är roligt så då fortsätter jag med det, förklarar Morgan.